ska byta ämne. Det kanske är så att du känner dig lite nere där hemma. Trött på den grå vardagen. Kanske man inte skymtar så många ljusglimtar och så. I så fall så är du verkligen inte ensam. Nej, om att känna så. Det är väl skönt i och för sig då. Ja. För faktum är just att den här måndagen, det är någon slags skärningspunkt för en rad deppigheter som sammantaget gör det då till årets deppigaste dag. I alla fall enligt en matematisk formel, ja, om man nu begåvar med mattesinne. Det är inget vi hittar på. Vi har bjudit hit några som vet mer om detta och som förhoppningsvis gör oss lite gladare. Jag känner mig gladare redan nu. Välkommen Anna Bennick, psykolog, och Mikael Dahlén som är professor och författare. Ja, hej. Och som precis har kommit ut med boken, en liten bok om lycka, där du har ju funderat mycket vad det är som gör oss lyckliga. Men om vi börjar med dig Anna, berätta vad det här handlar om. Har den här matematiska formen rätt? Det är väl verkligen, ja, särskilt nu. Ja. Nej, den är inte särskilt vetenskaplig egentligen. Det stämmer ju på så vis att vi är ganska deppiga och låga när vi inte har så mycket pengar och när det är ganska grått och tråkigt ut och har varit kallt länge och så vidare. Så det finns ju en hel del parametrar som vi kan känna igen oss i. Men just den här formen är inte särskilt vetenskaplig. Den är där. Nej. Jag fattar ingenting. Den ser snygg ut. Ja, det gör den ju verkligen. Men du är ju professor i ekonomi. Vad säger du om det här? Ja, men den fångar in flera av sakerna som tenderar att göra oss lite mindre lyckliga. Bland annat att det är tidigt på veckan. Men jag kan trösta med den så kallade finska trösten. Att det kan bli värre. Måndag är faktiskt inte veckans eländigaste dag. Det är tisdag. Jaha. Ja, det finns det forskning om. Jag kan inblanda det på miljontals. Så ni kommer tillbaka imorgon då? Eller? Så det blir ännu lite värre imorgon. Så då känns väl genast bättre. Ja, verkligen. Fast det är bara tillfälligt så det blir ju värre imorgon redan då. Ja, dessvärre. Ja, det var det du menar med den finska. Ja. Mikael, du forskar ju faktiskt om vad som gör oss lyckliga. Vilka knep vet du som garanterat funkar för att faktiskt höja välbefinnandet? Utom att tänka att det blir ännu värre imorgon. Gängtips. Jag har fem. Hur många du? Fem också. Ja, men då tar vi varannan. Det första tipset som hänger samman med den där formen. Som bland annat tittar närmare på hur långt det har gått efter jul. Post-holiday blues. Mm. Det har hänt härligt jul, nyår, fest och så har vi helt plötsligt inget alls framåt. Ett helt år till nästa nyårsfirande. Mm. Hitta något nytt att se fram emot. Måndag, en lång tråkig vecka att se fram emot. Men börja redan nu att se fram emot vad du ska göra på fredag. Och när löningen kommer, gräm dig inte över misslyckat nyårslöfte. Ha ett nyveckas löfte. Betrakta måndag som en ny veckoafton. Bra tips. Det. Men det är inte dumt. Mycket, mycket bra tips. Det är lättare än att tänka att man ska ha ett nytt löfte om ett år. Ja, det blir väldigt det blir långt bort. Ja. Och ditt första då, Anna? Mitt första, en av mina favoriter. Ja, men det handlar ju om, vi brukar ju vara ganska bra på att prata om hur vi ska vara positiva eller tänka positivt och så vidare. Och det där är inte vi så himla bra på egentligen att göra. Det är ganska svårt att kontrollera sina tankar i huvudet. Så att positivt tänkande ska vi kanske egentligen slopa och snarare fokusera lite på positivt agerande. För det vi kan kontrollera, det är ju vad vi gör. Så vad gör vi för någonting som får oss att må bra? Och så göra lite mer av det och kanske framförallt nu. Göra vänliga beteenden är ju någonting som vi mår väldigt bra av. Det är faktiskt en högst egoistisk handling att vara vänlig mot andra. Det sprider sig ju. Det gör det verkligen. Så att hälla upp en, jag fick den här fina koppen kaffe, blev glad. Ni får pyssla om varandra sen när det är nyheter. Jag blev glad. Men visst, ni ser. Och vad kan man, hur kan man sprida det idag? Kan man hemma tänka så här, vem kan jag ringa till eller vad kan jag göra för någonting som någon liten rolig överraskning till min partner eller några barn ikväll redan kanske? Perfekt. Och glöm inte dig själv. Unna något för dig själv. En av delarna i formen där har att göra med det minus det, har att göra med det, engelska för skuld. Du är som lägst med pengar efter jul och nyår. Du har bränt allting, det är maximalt långt ifrån senaste löningen. Därför är lite mer deprimerade i precis tredje måndagen i januari. Inga pengar. Men gör någonting billigt för dig själv. Unna dig någonting. Trots att det inte är julafton, gör en liten julafton för dig själv. Har du några skumtomtar kvar? Ta det. Tjuvstarta semlesäsongen. Ta någon semla. Någonting litet som inte behöver kosta så mycket, men som känns lite härligt. Lite firande. Lite busigt. Sådär. Får man verkligen göra det? Och det får du. Chokladboll. Bra tips. Ja. Det var ditt andra. Ja. Anna, ditt andra då? Ja, mitt andra. Det kan låta lite hurtigt och tråkigt, men vi vet att det verkligen förändrar välbefinnandet på sikt. Fysisk aktivitet. Och då måste man inte gå till något gym och hoppa i några konstiga trikåer och hålla på att svettas i en och en halv timme. Utan man kan ta en promenad med någon man tycker om, få upp lite sin puls. Du har ju faktiskt skrivit en bok om det också. Stark kul heter den. Den är proppad
proppad med tips på hur man kan faktiskt röra sig och få igång sin kropp på ett roligt sätt. Men hur ska man motivera? Jag tror det. Jag tänkte, nu gjorde du honom glad. Ja, men den, ja, men den boken har vi pratat om. Men hur ska man motivera sig då? För man är så omotiverad nu att gå ut. Precis. Oavsett vem man, ja, men precis. Och då kan man faktiskt ta lite draghjälp av någon vän, någon granne. Alltså att det faktiskt är lite roligt också att träffas. Nu är jag lite inne på mitt tredje tips. Först inte kaffemaskinen sen. Det är ytterligt så. Ja, vi ser. Precis. Tävling. Ja. Tävling funkar ju faktiskt. Hångla. Ja. Det är trevligt. Jättebra. Det ska vi komma tillbaka till. Det kommer vi tillbaka till alldeles snart. Först, vi är lite deppade för att julen har varit. Ja, men istället för att brottas med det, frustreras över det, frossa i det. Julen har varit. Njut av det efterhand. Vi hinner inte njuta så mycket av julen, för vi är så stressade över allt som ska göras och familjen ska hålla sams och allting. Människor som är nostalgiska unnar sig att tänka tillbaka på allt det som varit. Mm. Kolla i flödet alla bilder du tog upp på Instagram men själv inte ens har tittat på. Nej. Titta på dem, återupplev det här. Men du skulle återkomma till hånglandet där, det vill jag höra. Ja. Att vara tillsammans, det är också en anledning till. Vädret gör att vi blir mindre lyckliga. Det är mörkt, vi går inte ut för att det är så kallt och mörkt och då umgås vi inte med människor. Så umgås genom att skicka ett glatt meddelande till någon i sociala medier. Titta någon i ögonen. Det funkar. 2 sekunder räcker. Över 4 kan det bli obehagligt. Forskningen visar. 2 sekunder blir gladare. Unna ett leende så blir ännu lite gladare. Krama ännu bättre. Och mitt sista tips. Ligg med någon. Om det finns kan, forskning på miljontals människor som visar att du blir gladare om du ligger med någon. Hur ofta ska man ligga med någon? Det har också testats. En gång i veckan. Det är det optimala. Fler än så behövs inte. En gång i veckan. Så passa på. Gör måndag till liggdagen. Så det är det du ser fram emot. Så det är mitt tips till hela Sverige. Hem och ligg ikväll. Jag vill också ligga till det där då. Du vill också ligga till. Jag vill ligga till lite. 2 saker när det kommer till just det där. Och det ena är att man behöver då ligga med någon som man gillar lite grann. Annars får det motsats. Det är bara så här, ganska bra. Så att man inte bara rycker någon. Bra, så där. Någon på gatan. Du kan ju med le åt de andra. Precis. Och sen är det ganska skönt att veta också att en gång i veckan, därför att vi har en uppfattning att alla ligger med varandra 4 gånger i veckan. Ingen press. Ni är bäst, hörni. Underbart. Jag känner mig så mycket gladare nu. Ja, det gör jag också, verkligen. När vi kommer tillbaka så blir vi glada.